Hej på er och välkomna till Mallorca-vloggarna. Alltså jag är så taggad. Idag så är det måndag den 10 juli. Klockan är 13 minuter över 3. Och nu börjar det närma sig. Det är dags att börja rulla snart. Här har vi min packning. Jag ska ta och surra igen väskan. Vi ska ta bussen in till centralstationen nu om typ en kvart, 20 minuter. Och sen så åker vi då till Malmö. Tåget går 10 i ungefär. Då börjar vi rulla mot Malmö. Och vi kommer sova hos Karls syster Martina i natt. Fast inte så länge då, för att vi ska ju upp typ vid 3 eller någonting. Och åka mot Kastrup, Köpenhamn då. Ska flyga jättetidigt imorgon bitti, typ i 7. Jag har varit i stallet idag, jag har ridit mitt sista pass på Meffe. Men Ophelia ska ha hand om honom, så det kommer bli jättebra. Pojkarna, alltså det är så tomt här hemma, för pojkarna är ju nu hos Karls föräldrar då. På kollo, sommarkollo, en vecka. Här är mitt handbagage, eller vad säger man? Ja, min handbagage. Den här väskan köpte jag second hand på vinter. Alltså så snygg. Så jag ska åka med det här, bara en stor t-shirt och ett par långbyxor. Imorgon, ja det är ju skitsamma vad jag åker med imorgon, men det ska ju vara 40 grader när vi landar imorgon, så det kommer vara varmt. Det är inte bara vi som ska åka, utan det är ju Karls kusin Tim också. Och det ska bli kul, för att han har ju inte varit utomlands. Har han flygit, Karl? Ja, då minns han ju typ inte det. Men han har ju inte varit utomlands, så det ska bli så kul att han är med. Nu så ska jag ta och packa det lilla sista och stänga igen väskan. Vad är mycket vägar? 12. Jag vill inte veta mycket min vägar. Off we go. Klockan är nu 22:34, syns vi inte. Vi är i övernattningslägenheten som vi ska sova i. Vi ska ju upp 03 då, va? Kul! Klockan är väl 3:15 nu. Och vi har tagit vårt pick och pack. Och nu ska vi börja, eller vi är på väg till tåget. Som tar oss till Köpenhamn Kastrup. Eller vad man säger. Så nu börjar resan. We were kids, so we could see and hear the water run. Rivers gonna cry when you're gone. Nu har klockan blivit 05:14 och vi har gått igenom säkerhetskontrollen och allting, så att nu har vi satt oss här vid gaten och ska nu bara chilla. Det är en timme till vi border, så det är ganska skönt, alltså lagom, inte evighetens väntan i alla fall. Och sen har vi varit och köpt lite, du får prova den, köpt en himla dryckesyoghurt med, var den som en smoothie eller? Ja, men jag vet inte, den var så god. Inte, för jag har köpt en exakt sån. Tror du det är Tim som bor där? Tror du? Ja, våran son har flyttat iväg. Hur känns det nu? Karl har inte sovit en blund. För att grejen är att Tim låter som ett himla sågverk. Sover. Vi har sovit i samma rum liksom i etta. Du har inte sovit ett skit. Du har legat vaken, han har kollat igenom hela taxfree och rekat och hållit på. Jag har ju mina, alltså de bästa hörlurarna någonsin.
det är de här som jag köpte. De har ju såhär noise cancelling. Alltså inte ens det. Inte ens det hjälpte mot Tims snackning. Alltså när jag satt på tåget. Alltså då, jag hörde inte ens tåget. När jag hade dem på. Men ja, snarkningarna, de gick igenom riktigt rakt så. Grejen är ju också att idag så är det ju Taylor Swift släpp, biljettsläpp. Så att alltså, jag kommer ju, alltså jag är beredd på att sitta på rummet hela dagen idag. För att jag ska ha biljetter, alltså jag ska ha biljetter. Alltså jag kommer böna, alltså på riktigt. De som följer min så här, alltså min vän story på Snap. Alltså de har sett mig gråta i en vecka i sträck. Varje dag ett klipp typ. För att jag är så stressad över det här. Och alltså jag kommer dö. Alltså det är i min dröm att få se Taylor live. Så att det är jag och Felia som ska försöka få biljetter. Och grejen är att ni vet, det var ju typ sån himla, alltså man skulle ansöka, det var, vad säger man, att det är ett lotteri med ifall man får biljetter eller inte. Alltså det är ju ett himla lotteri liksom. Så att jag fick ju inte ett mail att jag gick vidare, utan jag hamnade på väntelistan. Och Felia, hon kom vidare. Så att grejen är att hon jobbar idag. Och det innebär att jag är den som ska försöka få biljetterna. Så att jag kommer logga in via hennes mail. För man måste vara inloggad på samma mail som Ticketmaster-kontot. Och det är ju då via Ofelia. Så ja, jag ska köra den grejen idag då. Så att det är vid 14. Ja, så det blir intressant att se. Då får killarna reka området. Köpa vatten och sådana saker. Så sitter jag här på rummet med min laptop. Och jag hoppas att internetet kommer igång snabbt efter vi har landat. För att jag kommer internetdela. För att alltså, mitt mobilnät är väldigt snabbt. Så att ja, det blir intressant det här. Alltså jag har verkligen haft en finne här jättelänge. Vad tror vi? Får jag Taylor-biljetter? Nej, det tror jag inte. Vad tror du, Tim? Får jag Taylor-biljetter? Det tror jag. Du tror det? Mm. Det är fint att någon tror på mig. Alltså jag har verkligen en röd prick här. Men ja, alltså jag gör allt för de där biljetterna. Jag skojar inte ens. Allt. Bussen. Vi lär sitta här i typ 50 minuter. Vi får se hur lång tid det tar. De kör, ni vet, lite snabbare så här. Så att vi hoppas att det går undan. Ja, men det känns bra. Vi är i fas. Och i fas inför Taylor. Alltså jag är så taggad. Ja, här ser vi vierna. Magnifikt. Klockan är nu 1 och vi har kommit fram till hotellet. Alltså, jättefin utsikt här. Vi har satt oss på ett matställe som är här på hotellet för att vi behöver mat. Alltså, jag har inte ätit någonting sen igår egentligen. Typ. Så att jag är helt död. Sen var det också det att vi får inte tillgång till rummen förrän 2:30. Och jag ska ju försöka få tag i biljetter. Jag tänkte att jag skulle sitta på rummet. Men nej, nu kommer jag behöva sitta typ här. För att det börjar ju 1:30 och sen så är själva släppet 2. Så att jag kommer behöva slå upp datorn här. Alltså, det kommer jag göra för jag ska ha biljetter. Alltså, the girl gotta do what a girl gotta do. Men ja, det var lite störigt att vi måste sitta och vänta. För det är också det att vi har inte några ombyten nu, utan våra väskor är i något rum i väntan på att vi har vårt rum liksom. Så ja, man sitter här sliten. Det ska bli bra med mat i alla fall. Det behöver vi. Vi slipa. Nu är jag i förkön. Fått in mat. Så nu kan jag andas lite. I 24 minuter till kan jag försöka andas. Jag är så rädd att mitt internet ska balla ur också. Men det här kommer vara, mitt internet är ju snabbare än hotellet liksom. Mm. YOLO. Panic. Alltså, jag kommer inte kunna filma nu. För
förrän efter två någon gång, för att jag har sån stress över det här nu. Det här hänger, alltså mitt liv hänger på det här. Okej, jag känner att jag är stabil nog för att uppdatera läget. Klockan är 15. Jag har varit i kön i en timme. Och vi har nu kommit till våra rum. De har vi fått nu emellan sen vi sågs sist. Men det var helt kaos när jag... För jag hade ju datorn som var min plan liksom, för att det skulle vara bäst tydligen. Jag vet inte, och jag tänkte köra via Chrome. Som alla sa också, skulle vara så bra och skit. Men allting gick bajs. Internetet la av och skit. Så att jag började panik gå in på min mobil. Men jag är i kön. När jag gick in i kön så var det 66 000 människor framför mig i kön. Nu, en timme in, är det 29 000 framför. Så att hälften är borta. Så här ser vi ut. Där har vi baren som tickar. Jag har skrivit ner min personliga kod. Och jag ber bara till Gud att det inte är slutsålt när jag kommer fram. Ja, Carl, vill du visa rummet? Det var faktiskt väldigt fint. Det var alltså jättehögt i tak. Här. Här har vi en toalett. Som en toalett ser ut. Här är jag. Hej. Ja. Badkar. Trevligt. Här har vi hallen. Här ligger Lisa. Högt i tak. Jättehögt i tak. Väldigt högt i tak faktiskt. Det var bra AC. Jättesmalt och skönt. Ja, det var bra. En TV. Alltid trevligt att ha den med. Ja, kyl. Sen har vi en balkong. Jag vet inte, jag har inte ens gått ut på den. Balkong med en hängmatta. Den ser totalt livsfarlig ut. Men det kan man ju testa. Bra, nice view. Så en Tim bor här. Kan man smyga på honom här. Jag vill. Ja, jävligt nice. Kan ni kolla om Ofelia sa att jag verkligen har skrivit till Ofelia via Karls Instagram. För att jag lämnar inte internetet här. Den här sidan. Ja, jag filmar med mobilen nu. Klockan är, vad är den? 5. Jag har haft 30 000 mental breakdowns. Nu ska jag inte gråta igen. Inga biljetter. Allt var slut. Så det var de timmarna. Förjävligt. Usch. Kul, nu har vi tappat bort Tim också. Ja, vi kan. Jag menar, han gick dit bort och jag vet inte vad han gjorde den här eller talat. Han bor där borta. Nej, han gick vid... Tim! Ja, så att nu mår man ju för himla bra. Spenderat 30 miljarder timmar på rummet första dagen liksom. Ja, så nu så ska vi bada i alla fall. Jag har ju bara suttit på rummet liksom och försökt med den här skiten liksom. Ja. Här har vi spa och gym i alla fall. Det har bara blivit varmare och varmare, så det är typ 35 grader nu. Så att det blir trevligt att bada. Men man är inte på det bästa humöret nu. Action. Alltså det var väldigt varmt i vattnet. Ja. Och ändå klockan är 5 och det är så varmt ute. Det är ganska sjukt alltså. Det, ja, det... har jag inte varit med om på varken Cypern eller på Kreta. Ja, men det är ju värmeböljan nu också, så det kanske... Ja, det är nice. Men gud. Vänta, ta lyssna. Jag får på lyck. Jag ska på Taylor Swift. Åh oh, gud. Vi lyckades få tag på biljetten nu. Klockan är 7. Det har varit en berg- och dalbana idag. Men oj vad jag lever nu. Nu är det finemang, vet ni. Nu är det första gången jag hänger med här och utforskar runt om hotellet. Vi ska gå och köpa långbrallor. För det behöver man ha på restaurangen.
här på hotellet och Tim har inte med sig några, så det ska vi göra. Och sen så ska vi sen äta middag då helt enkelt på hotellet. Men alltså det är 30 grader, det är varmt. Vi har duschat av oss, men man kommer vara lika klippig när man kommer tillbaka igen alltså. Tillbaka här och har bytt om och ska gå ner till middagen. Den stänger om en timme. Så vi ska äta middag nu. Jag har verkligen bara på mig alltså klänning bara. Så alltså jag, I don't bother today. För det är liksom ankomstdagen. Så jag pallar inte göra något speciellt med mina kläder idag. För man är ju lite sliten. Oops. Så middag nu. Och sen så ska vi chilla på någon av balkongerna. Vi har köpt med oss lite chips och dricka. Och så ska vi spela kort. Så det kommer bli en lagom kväll, så sover vi tidigt idag. Nu är klockan 20:20. Jag har varit vaken sedan 03 i natt. Så att man är lite sliten nu. Fast konstigt nog, jag känner mig typ pigg. Men jag tror jag går på så överenergi nu, tror jag. Men det har varit en turbulent första dag och resdag. Men vi fortsätter den här vloggen imorgon. Så vi ses imorgon. God morgon på er och välkomna. Nu är det en ny dag då. Klockan är 10:40. Vi är ganska sent ute idag, men det har varit lite så här strul. Vi ska äta frukost och jag behövde gå och köpa tamponger, för jag har fått mens. Och igår vi gick och köpte, och då tänkte jag inte riktigt på att det här med bada, så jag köpte bara binder, jag använde bara binder. Så kom vi på nu idag att hur ska jag bada med en binda som är liksom, du vet, med de här vingarna liksom som går under. Så då började jag gå och köpa tamponger. Jag som aldrig har använt en tamponger, alltså jag, det känns märkligt. Eller alltså jag känner det inte, vilket är bra, det är så det ska vara. Men det är så här, jag vet inte hur det funkar. Kan jag bada med tampong? Måste jag byta hela tiden? Alltså det är mycket, det är a whole new world. Men jag kollade UV-indexen och den är ganska sen här. Nu börjar den ticka upp, nu är den på 5. Det, alltså piken är klockan 2, då ska det vara 9 UV. Så det är mycket, så man måste se till att, vad heter det, smörja sig. Men vi håller i alla fall nu på att fixa klart här. Det var lite strul med alltså kassaskåpen, för vi vill låsa in våra pass och så, men vårt funkar inte. Så Carl gick över till Tims rum och ska kolla där om den funkar. Men under tiden, jag har bytt om, jag har smörjt in mig, jag har tagit med mig den här, den lär ju inte behövas för att det är så bajsvarmt ute. Jag ska ta fram en vattenflaska. Jag ska ta fram min handduk. Ja, bocka av lite tjofräs. Här har vi den. Handduk. Min. Och kaos. Oj, alltså ser ni vad immigt det blir nu? Gud, vad sjukt. Ja, också igår så gick min kameraladdare sönder. Så det var ju helt perfekt. Alltså när jag gick ut med kameran, det blev helt immigt på den. För att det är så fuktigt. Min laddare gick sönder igår till kameran. För här laddar jag båda batterierna samtidigt. Så att nu kan jag bara ladda ett batteri samtidigt i kameran. Så att nu behöver jag jobba typ ett batteri om dagen. Så det är ju perfekt. Allt går så bra. Men jag har Taylor-biljetter, så att mitt liv är perfekt. Nu har vi hittat oss här platser. Och alltså, det förvånar mig att det inte är folk. Jag tror att det var kört. Det finns ju hur många stolar som helst här att plocka. Det är jätteskönt att det inte är så mycket folk på hotellet liksom. Och sen så precis här så hör ni stranden. Så den är verkligen precis här. Vi kan gå ner i havet här direkt. Alltså det är så nice. Så är det en liten grind där som man bara öppnar med kortet. Så kommer man ner till stranden. Och sen kan man gå upp här och sen så är poolen där borta. Så att det är väldigt trevligt. Så att här ska vi chilla ett tag. Gött. Ja, det var skönt att det är lite luft där, så att det inte bara är kvavt. Lite luft på grejerna. Men det är också det som är farligt, för det är då man bränner sig så himla hårt.
För att man inte känner av det. Ja, vi får se hur det går idag med detta. Jag har ju den här som jag köpte på Normal. Jag ska nog vänta med den en dag kanske. Fast jag är ju redan, alltså jag har ju bränna redan från i Sverige. Men jag vet inte om jag vågar riska det första dagen. Jag vill nog känna av lite hur solen är innan, tänker jag. Alltså man kan ju nästan tro att det är de som är tillsammans. Här är man tredje hjulet där i deras bromance. Filmar de bort i horisonten. Här är man ensam kvar. Klockan har nu blivit 5:50. Vi kom upp på rummet för någon timme sen och har duschat av oss. Alltså så skönt att tvätta håret. Och sen nu har jag också fönat det, jag har plattat det. Det kommer ju inte hålla mer än typ 10 minuter i den här luft. Alltså det är så fuktigt i luften liksom. Så att det, jag kommer vara sen. Men det håller sig till en bild i alla fall. Kanske. Och sen så nu så ska jag sminka mig lite granna. Så för att jag vill gärna ta en bild. Tänker jag. Innan middagen. Så att jag håller på att kolla på YouTube. Och fixar mig nu helt enkelt inför middagen. Så där, nu är vi redo för middagen. Det här håret kommer ju som sagt försvinna om 10 minuter. Efter jag tagit bilden. Jag ska visa. Vilka hår då? Nej men alltså det kommer ju puffa sig. Det är så fuktigt ju. Jag har i alla fall på mig den här klänningen. Den är från Naked. Och ja, alltså så fin. Verkligen så här utomlands känsla på den. Och jag ser ut som en glassstruten. Heter den inte så? Struten? Nej. Jag kom... Som en flamingo. Vi har pratat om den här innan, jag kommer inte ihåg. Rullo. Rullo? Rullo. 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 Ja, den är söt i alla fall. Här är Carl's Fit. Wow. Handsome. Handsome. So, let's go. I need some food. Jag ska prova de här nudlarna nu. Gud, lite risnudlar här. Alltså jag saknar en pasta och sånt, så jag hoppas att de här går. Jag tror inte det är gluten i alla fall. Det märker vi. Men gud, det här måste vara pasta. Nu blir jag jätte... Eller så är gluten i. Mm. Det smakar inte ris. Nej. Varför de heter risnudlar så är det inte... Okej, okay, no. Men vadå, då menar du att det kan vara gluten i? Nej. Eller, jag vet inte. Jag tror inte. Nu blir jag rädd, jag måste googla. Kanske det. Har den gå? Melon med glass. Superior. Superior. Sen så tog jag den här. Carl har redan smakat. Det är en buse. Det här var någon mousse. Gjord av hasselnöt. Jag vet inte, vad är ens en mousse? En kräm. Ja, den var faktiskt god. Nu har vi bytt om igen. Eller ja. Jo, vi har bytt om båda två. Jag tänkte säga att det var bara jag. Men det är det inte. För det är varmt, det är extremt varmt. Och vi tänkte att vi vill kika runt lite liksom i området. Så att, ja, jag har sett på mig. Det här är en långkjol, en tubtopp. Gjort lite flöt och så. Ja, så vi ska helt enkelt traska runt lite. Kanske, ja, jag vill gå i lite butiker och kika lite. Kanske att vi sätter oss och tar en drink någonstans. Ja. Mm. Nu är det musik här bakgrunden, men vi ska ta en bild i den här framme. Alltså, ser ni magisk? Med det här Mamma Mia-viben. Se vad de har för några magneter här. Mallorca. Det är bara en massa sådana här, det vill vi inte ha. Mallorca.
Vi vill ju ha på Alcudia. Ska ni matcha? Alltså det här mönstret var så fint. Titta på de här kannorna. Nu är vi tillbaka på rummet. Klockan är 10:50. Och vi har gått runt här massa och kollat i butiker. Det var jättemysigt. Och sen så tog vi en drink också. Men alltså nu är man varm. Men det är så skönt att komma tillbaka till rummet. Och det är svalt. Alltså i natt när vi skulle sova, eller igår kväll när vi skulle sova, då var det inte kallt, ska jag säga. Alltså det var så varmt. Det var så varmt. Och sen på natten så vaknade vi, så var det svinkallt så här, så det var lite konstigt med airconditionen. Men nu är det svalt i alla fall, så kan vi sova. Jag köpte 2 stycken klänningar, gjorde jag, så det var väldigt kul. Det var någonting jag var ute efter, lite såna typer av klänningar. Jag kan ta och visa det i typ nästa vlogg. För att jag tänkte ta och avsluta den här videon nu. Men imorgon så startar jag upp en ny vlogg. Och jag tänker att jag kör typ 2 dagar per video. Jag tänker att det blir lagom. Så får ni tänka att ha det så jättebra tills vi hörs i nästa vlogg härifrån Mallorca. Hejdå!